Ska jag berätta? Ja, det gör jag. Idag har jag tagit med mig programmet, så har jag tagit med mig Coca-Cola Zero. Jättegod burk. Alltså innehållet är gott, inte burken. Spendox, original, franskt. Från början, nu är det tyskt. Köpte över. Någon tysk, Wogenhauser, köpte över den från någon svensk kille som var nere i Frankrike på 40-talet. Det som är slående med de svenska tillverkningsprocesserna jämfört med de som är gjorda i Tyskland och Frankrike, görs hem i Frankfurt, det är att de här burkarna är gjort av riktig aluminium. Alltså inte dossas, det riktigt. Äkta som man säger. Då är det som att knacka så här. Hör ni? Det är nästan samma. Då har en lite kort historia hur ölen och läsken tillverkas i vårt avlånga peniserade land. Inget konstigt.